God morgon säger jag bara för det är klockan 9. Ja, 9. Jag skulle vilja fråga er hur man... jag tänkte asfaltspray, men först skulle jag fråga hur gör man den här bilden som när man börjar på, alltså när man lägger ut en video. Eller asfalt 6 nu när jag ska spela in så den här blir på videon. Eller Call of Duty 4, Modern Warfare 4. Om ni kan berätta. Jag tänkte köra lite mer Bus Driver sen. Men nu kör Asphalt X. Japp. Nu kommer det kanske lagga lite. Jag vill alltså köra multiplayer. Men inte just nu för att jag måste köra lite cardio. Jag kör lite cardio nästa. Den har vi redan kört och försökt fixa den. Vi provar nu No More Racing Day. Vi provar den här. Yes. Hope you like to get high, because when you're Alla provar. Nej, kör lite för... Restart alltså. Jag tycker restart. hope you like to get high, because when you're 3, 2, 1. Jag körde som Minecraft så början. Och det blir av CD. Pilarna. Den är så där. Förlåt. Nu hör någon gå här. Tänkte jag lite tystare så. Då kör vi. Såg ni där? Nej! Jag fick spel. Jag har 4, eller? Ja, jag har 4. Ingen ska gå här. Okej, jag skulle säga vi börjar en gång till. Sådär alltså. Kan jag visa er för det? Det går. Ja, det här. Det hjälper ingen. Alltså, det är så nice boost. Alltså. Nej. Tänk inte en slanken. Tänk inte en slanken. Okej, nu räcker det. Den här killen ska bli sist. Kommer Airline. Nej, jag missade dem. Så här.
Vad fan var det här? Sång är det. Hur kan det här bli? Alltså jag börjar suga. Jag som vinner varje match förut. Eller var det den här bilen som suger? Jag körde aldrig på andra bilar. Men... Alltså du vill mocka med mig. Du vill mocka med mig. Tänk inte ens tankarna mocka med mig. Okej, jag kommer vara ett från. Nu räcker det. Nu räcker det. Så ska det se ut. Du spelar, du mockar inte med mig. Fan, ingen mockar med mig. Ingen mockar med mig. Ingen mockar med mig. Du mockar med mig, du mockar med mig. Inte bra. Inte bra mocka med mig. Bam, bam, kom! Så ska det se ut. Så ska det se ut. Kabom! Bitches. Okej, mina ord. Okej, nu är det tre. Oj, nu är det tre. Hallå, hallå. Ja. Jag tänkte säga bye bye och vi ses i nästa. Vänta, inte nu. Ja, och vi ses i nästa. Hej då.